Mitt namn är Ebba Andersson. Jag är värnpliktig stridsbåtsförare på amfibieregementet. Min befattning går ut på att jag ska framföra båten som förare samt navigera i svenska skärgården. Kurs 4 klockan 11. Kurs 305 styr Marke Kumlet som är bortom 4-5. Farlighet är sundet hitom Kumlet 02-9-10, 3 meters kurvor. När jag navigerar så använder jag mig av sjökort samt av radar samt av annat som jag kan se ut i skärgården då kunna framföra båten på ett säkert sätt i en säker fart. Mina förväntningar för övningen är att kunna se hur jag som individ har utvecklats de senaste månaderna som stridsbåtsförare. Men även att kunna visa hur vi tillsammans med andra förband kan försvara den svenska kusten.